Nästan nära där faktiskt. Men jag måste säga att det folk säger utomlands att vi är Tintin, fast man undrar var Tintin är. Det är Castafiore, Haddock och där har du Tintin eller Kalkyl. Ja, det är sant. Tintin på ytan. Om jag kan vara Haddock faktiskt. Du får vara med. Är du en Haddock? Jag svär mycket. Femväxten är för dålig. Du kan inte pipa. Men du kan ju odla. Ah, jag vet inte. Ja, det är sant. Och sen också lekte med om ni var en kvällstidningsprofil. Då är Marina Natalia Kazimierska. Men du är så bra alltså. Jag gillar allt du har sagt om mig. Du får bara snälla saker. Martin, du är Ronny Sandahl. Jag vet inte vem Martin Sandahl är. Ronny Sandahl. Ronny Sandahl. Det är typiskt att inte veta det. Det är bra. Det och Alex, du är Johan Hakelius. Eller kanske Heikki Vesa. Det jag är Linda Skugge. Ja, du är Linda Skugge. Linda Skugge med inbyggd dildo i kalsongerna. Ja, Ronny Sandahl är mycket duktig. Ja, han är det. Det är lite mycket ångest på honom bara. Men okay. Ja, men vad fan, du är gladare sådär. Ja. Ja, fy fan vad kul att ni är här. Kul att Och vi är alla nöjda med sina tilldelningar av olika... Inte för fem. Jag är apnöjd. Det är skitdåligt tycker jag. Ja, men Martin... Jag menar... Nej, men det är okej. Jag får ta igen det sen. Du är popstjärna, det är inget synd om dig. Kommer över det. Vi ska sjunga. Han är egentligen är jazzkungen och styrsystrarna, det ser ju alla. Visst, egentligen är ju det. Visst. Ni är för att sjunga för oss, och det ska ni göra nästa akt. Okej. Okay. Och då kommer ingen mindre än Tova Magnusson Norling hit och snackar om att hur det var att regissera gynekologen i Askim och Figaros bröllop på Stadsteatern. Vi ses då. Nu blir shampoo. Okej, förlåt. Body Sobrat Organs står redo. Välkomna tillbaka. Men först, utsökt regissör och skådespelerska Tova. Ja, det är inte över än. Måndag kommer Mange Schmidt hit och rappar hans nya hit. Och det är ju Talar ut. Imorgon sänder Adaktusson här på TV8. Och nu är det Bodies Without Organs. Tack för att ni kollade. Kolla vidare på Bodies vi säger så. Varsågoda. Life has demanded, putting aside.